Hej, det är jag. Jag tänkte att jag skulle lämna tillbaka tvättmedlet, men så var det nästan slut. Så jag tänkte här. Det är pepparkakor. Så tack för lånet. Vad skönt det går. Tror inte jag fattar att det knullar Lotte. Nästa gång jag ser dig kommer jag fan att slå in skallen på dig, din jävla fitta. Nej, jag måste sova. Jag har en viktig tenta imorgon. Men han kommer bli så himla arg på mig. Ja, men det bryr väl inte jag mig om.